Jan. Behagas det kaffe eller te eller mjölk? Te, tack. Önskas det Kina-te, Ceylon-te eller indiskt höglands-te? Alltså, Ceylon spelar ingen roll. Te bara. Är det dimma idag också? Ja. Med eller utan socker? Med. Med. Får det lov att vara mjölk eller grädde eller citron? Grädde. Önskas det vanlig grädde eller getgrädde? Kaffe. Ge mig kaffe.